Ahmed har en månadslön på 28 400 kronor. Lönen höjs med 5%. Ahmed räknar ut sin nya lön som så här. 1,05 multiplicerar med 28 400. Så får man den nya lönen då. Hur tror du han tänker? Okej, först och främst är att vi ska diskutera den här delen. Där. Vad är det? Den där är vad vi kallas för förändringsfaktor. Och den här delen är det gammalt värde. Och det fattar du kanske redan 29 820. Så, varifrån kommer det? Jo, det kommer från förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med det gammalt värde. Okej? Så om man vill räkna ut nytt värde, alltså jag vill befria nytt värde, så multiplicerar jag både led med gammalt värde. Så har vi nytt värde är lika med gammalt värde multiplicerar med förändringsfaktor. Eller som du har sett tidigare, förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde. Ingen betydelse på ordningen. Har du svårt att komma ihåg det, så jag har en triangel som jag brukar visa till mina elever. Att förändringsfaktor multiplicerar med gammalt värde är lika med nytt värde. Eller förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med gammalt värde som jag har visat tidigare. Men det är viktigt att du måste kunna veta hur man räknar förändringsfaktor. Så hur räknade Ahmed det? Så har vi förändringsfaktor är lika med 100% från början, alltså en hel, så adderar man därför det ökning, det 5%, så det är 0,05. Och förändringsfaktor 1,05.